Ja, tack, tack. Det här med du säger att även sociala medieexperter går på saker, så det gör journalister också, kan jag tala om. Ja. Vi kommer från... jag heter Åsa Larsson och jag är redaktör på Viralgranskaren. Och jag heter Anton Sell. Jag är utvecklingsredaktör på Metro och jobbar med Åsa och håller på att plocka fram lite nya journalistiska koncept och så på Metro. Lite vad vi ska göra i framtiden och så. Viralgranskaren startade då, som Deeped här sa, 2014. Det som vi gör är att vi får in tips från allmänheten. Vi har ju arbetat upp en väldigt aktiv läsekrets till Viralgranskaren. De är våra ögon och öron på nätet, för som individuella journalister så har vi ju tycke och smak som är kopplade till oss. Vi ser ett visst flöde på Facebook, vi kan inte se resten av Sverige. Men våra läsare kan det. Genom att vi har liksom engagerat dem i det här utbytet så har vår blick över nätet ökat stort. Vi får nu tips om ganska många saker som får snurr. Vad vi gör av detta är att vi gör artiklar där vi försöker gå till botten med någonting, och om det är tillräckligt angeläget och tillräckligt delat så gör vi artikel på det. Vi gör också, vi försöker att göra folkbildande artiklar om hur du själv kan bli en bättre viralgranskare. Alltså hur söker man på bilder på nätet, hur går man till botten med olika saker. Och den sista grejen är att vi, när vi får de här små tipsen, alltid gör en liten koll. Och den kollen skapar en ganska fin kontakt med enskilda personer hela tiden. Att ja, men det kanske är någon som är lite äldre som hör av sig och säger hej, hej, stämmer det här? Och sen så när man googlar så var det bara att googla. Men då kan ju vi göra det åt den och den blir jätteglad. Alltihopa började med en historia, alltså anledningen till att vi liksom startade det hela. Den här personen dök upp som ett fenomen 2014. Hon heter Marcia Karlsson, hade en Facebook-sida. Och kring henne så började det spridas ett rykte att hon hade blivit mördad. Och det var ingen som skrev om mordet. Anledningen till det, det var att det var hennes ex-pojkvän som då var en asylsökande som bodde på ett asylboende i närheten som hade stått för mordet. Och därmed så blev det ingenting uträtt, för medier gillar inte att skriva mord utan vi mörkar det. Och hennes Facebook-profil, hon var liksom en barntandläkare som gav barntandläkeri på fritiden och jättegod. Lite oklart vart hon befann sig. Men det hela slutade med att vi kollade upp det här. Den här personen på bilden är inte Marcia Karlsson. Det finns ingen Marcia Karlsson i Sverige. Utan det här var helt enkelt någon som hade satt upp en fejkprofil. Ganska avancerat, eftersom den här personen också hade ringt i telefon med några personer. Så att det var någon form av bugg. Men det här spreds som en löpeld, och det var vi har ju sett liknande saker senare, men det här fick oss att liksom vilja börja med det här. Det var ju också supervalår det året, EU-parlamentet och riksdagsvalet, så vi trodde ju att det skulle vara en massa politiska bluffar som spreds. Men det var inte riktigt det. Eller det tog sig inte riktigt, men vi trodde det. Däremot så tog det sig ju under flyktingkrisen, när det kom många som ville söka skydd i Sverige, så spreds det oerhört mycket, då ska man väl kalla det då politisk propaganda, eller också påståenden som handlade om tiggare, asylsökande, invandrare generellt. Då såg vi en ökning i det där. Till exempel så kanske ni kommer ihåg den här bilden på den här pojken, Alan Kurdi, som flöt i land. Ute i Europa så spreds det någon form av konspirationsteori som gick ut på ungefär, ni ser den översta bilden här, så var det, man kan se de här ordningsvakterna eller poliserna eller vad det är, gå och plocka upp någon
liten pojke. Och då menade de att de gjorde det för att de gick till ett ställe på stranden, plockar upp barnet, går och lägger på ett annat ställe på stranden för att det ska bli bättre snyftbilder åt medierna. Och vi kollade upp det där. Det här spreds ju då i Sverige också, Politikfakta och sajter som Exponerat och liknande. Vi hörde av oss till den turkiska nyhetsbyrån som hade bilderna. Och dels kan man också se att det är annan färg på skorna och lite sådana saker. Så till slutändan så visade det sig att den turkiska nyhetsbyrån sa att nej, det där är storebror Galip som har spolats i land lite längre bort bara. Det var ju flera människor som spolades i land vid samma tillfälle, men det var ju bara den här bilden som blev uppmärksammad. Det här var ju spritt av svenska politiker också. Meet Bo Lindholm. Sala Allahanda ringer upp honom för att det här efter vår viralgranskning så kollar de av liksom de olika politikerna som har spritt det här och frågar honom då, borde inte du vara mer källkritisk? Nej, varför måste man vara det? Det här är ju en känsla som jag har. Är inte viktigt att vara försiktig och se till att det man delar är sant? Så kanske du tänker, men jag kanske tänker med känslor istället. Så nu vet vi det. Det som vi har märkt över den här tiden, för vi påpekades ju här att det var ett antal år sedan vi startade, 2,5 år sedan. På den tiden så såg landskapet för liksom lurendrejeri på nätet ut på ett visst sätt. Det var satirer, vanligt spridda, rolig satir, liksom. The Onion-satir, den typen av saker. Och det var också ganska vanligt att någon försökte få till en lurig video som man inte riktigt skulle veta ifall den var sann eller inte, och så skulle den få spridning. Det där har ju förändrats nu och blivit till en gigantisk liksom, industri av entreprenörer som liksom bara sysselsätter sig med att skicka ut skräddarsydda fejkartiklar ut på nätet för maximal spridning. Det har liksom inte blivit, det är inte något kul längre. Anledningen till att de gör det är ju för att de somliga gör det här absolut för att få spridning för artiklar som de vill få spridda av kanske ideologiska skäl eller liknande. Men i allra flesta fallen så handlar det om pengar. Du vill raka upp trafik till din fejksida som det finns Google-annonser på, och på det sättet så tjänar du pengar. Ett sånt exempel är till exempel de 100 moldaviska sajterna som spred fejknyheter om Trump nu inför valet. Det var ju bara för pengar egentligen. De hade ju ingen direkt ideologisk koppling, vad man har kunnat utreda i alla fall. Yes. Det som vi nu ser, det är ju att de bästa sakerna är de som ligger så nära verkligheten som möjligt, men inte är verkligheten. Det måste ju finnas någon form av, du måste kunna tro på det som sägs. Men när man säger då nära verkligheten, så är det ju den verkligheten som den mottagaren uppfattar som verkligheten. Det är alltså våra fördomar som bekräftas på det här sättet. Och strategin är ju då, till exempel när man ska sprida saker, att folk bygger fejkprofiler. Och fejkprofilerna ska ju verkligen vara trovärdiga personer. Det blir ju inte kul ifall någon tokig människa som ser konstig ut kommer att be dig att dela någonting. Men om det är någon som verkar vara som dig själv, som tycker som dig, kommer och säger titta här så det är, då är du nog mer benägen till att sprida den grejen. Sen så är det ju det här eländiga klickfarmandet då. En av våra tidigare grejer som vi hade som ett slags avslöjande, det var ju när vi fick prata med han som drev Storkens Nyheter, eller driver. Det är ju en satirsida som vi, när vi pratade med honom, så han hade ju en ambition om andra saker. Han ville roa med sin satir, han ville röra om lite i grytan. Han tyckte det var himla kul att någonting han skrev på en eftermiddag sen bara tokspred sig över Sverige jättefort. Liksom. Men sen så, det tycker jag gällde mer hans satirsidor. Sen hade han en rad andra sidor som var till för egentligen det vi ser nu, ungefär fake-sidor.
Till exempel debattsidor där han har tagit någon stockfoto-modellbild, satt som avsändare, var någon slags låtsas feminist som säger något dumt och sen så ska det här sprida sig. Sättet man gör det på då är ju att man går ut på nätet, så har man sin sajt, så tar man sin länk, går in på Facebook och där så trycker man kan antingen lägga en liten slant eller så kan man gå in och plantera det i sådana grupper där man vill att den, där man vet att den ska få spridning. Och det absolut vanligaste då är ju de som är jättearga. De är helt klart så att de delar mest. Vi frågade ju till exempel storken om just det här, vilka är det du riktar dig till? Och han sa ju mycket riktigt det, att det får väldigt mycket snurr i till exempel sådana som gillar Sverigedemokraterna. Ja, då riktar han sig till dem med det syftet liksom. Och det cyniska sättet att agera används ju nu också väldigt, väldigt mycket. Det finns absolut folk som tycker saker på riktigt, men mitt ibland dem så finns det folk som liksom har klätt på sig en kostym och låtsas vara. Jag är också arg och får spridning för sina grejer. Sen så ser vi ju också att det är väldigt kraftfull propaganda som får ganska stor spridning. Det är ju inte så himla konstigt. Det är så det är uppbyggt. Saker man vill får snurr. Och det är ganska ofta så här, ganska groteska överdrifter av saker och ting. Det finns inte riktigt en önskan om att skriva någonting på riktigt, utan man ska liksom få till så stor ilska som möjligt. Vi ser också det att väldigt många människor bara delar på grund av att de håller med generellt. Man behöver inte ha kollat så himla mycket. Och ut på nätet så finns det en utbredd misstro mot myndigheter och medier. Det kanske ni har märkt. Någon? Det är ju, vad man ska säga, svårt då, eftersom i det här sjöslaget som pågår, vad man kan hänvisa till då, när vi till exempel skriver om mat och vetenskap och hälsa, sådana saker, och hänvisar till uppgifter från Livsmedelsverket, så är ju det enligt vissa då det sämsta vi kan göra, för Livsmedelsverket är satan. Liksom. Det är ett problem som vi ser. Ett exempel på de här viralsajterna som vi har ju pratat ganska mycket om Google och Facebook och amerikanska viralsajter. Den här grejen skrev vi om nu i höstas. Och mannen bakom satiren.se, han hade tänkt så här slukt att folk kommer se rubriken på mina tokiga artiklar och puffar och Facebook-inlägg och så vidare. Och så kommer de klicka sig in. Och sen kommer de att upptäcka att själva sajten heter satiren.se. Det står i URL:en. Och därmed så tycker han att han har informerat dem om att det är satir. Så det var ett sätt att liksom moraliskt få till det där. Att han skrev bara påhittade saker och så vidare. Men sen så blev det lite snurrigt. För att han började då att skriva inte bara rena satirartiklar om folk som gifter sig med jätter och allt vad det var. Utan han liksom gick vidare då till att, men som ni ser här längst ner till höger, blir det för alla. Han tar från det gamla och ger till det nyanlända. Det är alltså en bild på en gammal tant och så är det Stefan Löfven som kastar pengar över ett par i saudiska kläder. Det är lite oklart hur han tänker. Men i den i alla fall så var det ju riktig rewrite från SVT-artikel och lite andra källor som han hade sytt ihop. Och i SVT-artikeln, om man går vidare, då är det en gammal man från ett äldreboende han var pensionär som var tvungen att söka sig till Stadsmissionen för att få äta. Han hade dåligt med pengar, han hade dåligt med mat och han gjorde det varje dag. Och det var jättesynd om honom. Men problemet är då att den här killen tycker att han har gjort rätt. Han har gjort en rewrite, men han har också gjort så att han har lagt till citat. Dels har han gjort den här orsak-verkan-sambandet mellan pensionären och de här saudiska nyanlända. Och dels så har han då lagt till citatet till den här gamla pensionären. Han säger, och nu avslutningsvis så vill jag att alla delar detta. Det är ju, ja.
han, ja, så var det med honom. Jag tyckte också att det var väldigt, väldigt intressant, för när vi frågade honom om så här motiv, man undrar ju verkligen motiv, det är ju väldigt mycket pengar. Han ville få ihop pengar till andra projekt som han sa var mycket, mycket bättre. Och det, ja, medel och mål och allt det där. Men sen så sa han också, jag tycker inte ens om att driva en sån här sida. Det tyckte jag var jättesorgligt att höra att han ändå då gjorde det. Och så frågade jag honom, men kan du skriva vanliga artiklar? Eller om kan du skriva hur det är på riktigt då? Så sa han, ja men det är ingen som vill läsa om den där komplicerade verkligheten. Sen har vi ett annat case som hände. Den här memet, alltså bilden med text i, och den här suddningen som är på tjejens ansikte har vi lagt till för att inte hänga ut henne. Men den låg alltså osuddad rakt ut på nätet. Och sen så sprider då Facebook-sidan I'm White, som ni kan gissa er till vad de ägnar sig åt. Det här med texten Sweden, no more, ledsen smiley, ledsen smiley. Den här tjejens kusin fick vi tag på. Och hon hade då för några år sedan tagit den här bilden i Gamla stan i Stockholm. Tyckte att den var fin, lagt upp den på nätet. Och sen hade hon skickat in den till någon bildtävling i Göteborg. Och när jag då får tag på henne och säger att hur ligger det till egentligen med den här bakgrunden till den här bilden? Vet du något mer om det här, så blir hon ju jätteledsen. Och sen så kontaktar hon sin kusin och meddelar henne, och de blir alla jätteledsna. Och det förstår jag, för nu ligger den bilden och det här memet på jättemånga islamofobiska sajter internationellt. Och de frågar då, kan inte du hjälpa oss att ta bort den här bilden från nätet? Det blir ju jättesvårt. Det går ju inte. Det är ju väldigt inne nu att prata om faktaresistens och prata om att folk väljer sin egen information och så. Och så kan det ju vara. Men vad gör vi då när politikerna börjar göra det? Det senaste som hände nu är ju att när Donald Trump vann valet, bara för några dagar sedan, så skrev han att han hade räddat en fabrik i södra Amerika från att flytta utomlands. Det rapporterades vidare av massor av olika källor, Daily Dot och så vidare, stora amerikanska sajter. Han var jättestolt med Make America Great Again. Liksom. Saken var den att det fanns inte ens en fabrik där i den staten som han beskrev att han hade räddat. Han hade liksom bluffat rakt av. Och det är inte första gången. Han sa till exempel när Barack Obama konfronterades av en Trump-supporter på ett möte inför valet, så började Obama prata med honom och bad alla respektera honom. Samma kväll så går Trump ut och säger att Obama skrek åt honom och nästan kastade ut honom, och att det var sorgligt att se. Och det här är ju ingenting som bara finns i USA. Det finns ju i Sverige och i andra länder också, men inte i den här utsträckningen som det har funnits kanske tidigare. Problemet är att det går väldigt, väldigt fort idag. Det går väldigt, väldigt fort. Man rapporterar väldigt mycket det som händer. Mycket sänds live, och det är inget konstigt med det. Men man refererar det som har hänt. Och då är det ganska lätt att säga vad som helst. Jag kallar det för å ena sidan och andra sidan journalistik. När man säger någonting, och kanske man ringer en abortmotståndare som säger att nej, det är mord på barn. Och han håller inte med den här personen som kämpar för kvinnors rättigheter om att det inte alls mord på barn när de är fostret är 2 veckor. Istället för att ta reda på hur det ligger till, så säger man å ena sidan och andra sidan. Och då tycker man att man har uppnått en neutralitet i texten. Det brukar kallas för en falsk balans. När man har 2 helt skilda åsikter och liksom hoppas att sanningen ligger någonstans i mitten. Det vi tycker är att om en politiker ljuger, så som till exempel Donald Trump gjorde, och som det ibland händer att de gör, så måste det belysas. Och vi tycker att man ska nagelfara. Vad heter det? Nagelfara. Ja, tack. Tack. Vi tycker att man ska belysa det helt enkelt. För annars är det väldigt lätt att tro att det är så. Det är väldigt svårt att hänga med.
Vi startade en grej i somras som vi har smygit igång. Vi har bara testat det några gånger, som heter Bullshit-kollen. Då gör vi så att när svenska politiker debatterar eller pratar så faktakollar vi allt vi kan faktakolla för att se hur det egentligen ligger till. Vi är ju inte de första som faktakollar saker. Svenskarna har gjort samma sak och SVT också, och det är inte lätt. Men vi tror att det kommer bli ännu viktigare nu eftersom det sprids så himla mycket olika information hela tiden. Här är en sån som vi gjorde i somras. Ja, det var en partiledardebatt. Stefan Löfven och Jan Björklund ryker ihop. De blir nästan förbannade på varandra och säger att de ljuger. Jan Björklund säger att lärartätheten minskar. Stefan Löfven, gör någonting åt det här. Medan Stefan Löfven säger, men vi har faktiskt anställt 13 000 lärare. Du ljuger, Jan Björklund. Det de gör då är att de vet ju precis vad de håller på med. Båda pratar sanning i det de säger. Det är minskad lärartäthet. Men de har anställt 13 000 fler. Det har bara blivit så inåt helvete många fler barn. Så det är inget konstigt liksom. Men det förstår ju inte vi som tittar. Det är ju ingen som fattar att det ligger till så. Ingen hinner kolla det under tiden. Och samtidigt sitter 10 olika nyhetsredaktioner och live-rapporterar det här. Så här är det väldigt ofta. Och vi vill göra så här eftersom vi känner att vi måste höja statusen på fakta och sanningar. Om man inte ens är överens om det man ska diskutera, hur ska man kunna diskutera då? Då kan man kasta ur sig vad som helst och så tycker folk att det är sant. Och vi vet att det här låter kanske lite högdraget och så, och det är ju väl egentligen bara journalistik. Men vi tror att om man lyfter fram det här och lägger mer tyngd bakom det, så ska man kunna gå till oss eller till alla andra som gör såna här faktakollar för att se hur det verkligen ligger till. Mm. Man kan ju se också i USA så har det ju varit ett stort uppsving på fact-checking-initiativ och debunking-ställen. Så det här är ju någonting som kommer att öka i kraftig takt, tror vi. Verkligen. Sen så är det ju... alltså det är ju väldigt... väldigt fint att folk kommer och frågar vad ska vi göra då åt allt det här med att det är dålig källkritik. Vi tror att man måste göra alla saker man kan. Man måste satsa på skolan, precis som det har pratats om här tidigare. Man måste börja tidigare. Man måste nå dem som inte blir nådda av det här. Vi måste också så här, men kanske utta dig an en nära släkting och börja prata med den om hur den ska lyckas dubbelkolla saker på nätet. Hur går det till att bildgoogla? Bildgoogla är liksom en av de viktigaste sakerna du bör kunna, därför att det är väldigt mycket lögner som sprids med hjälp av bilder. Om du har en bild, det är jättestarkt. Folk blir jätteupprörda när de ser en våldsam video eller någonting. Och sen så säger någon, titta vad de nyanlända gör. Och så är det en gammal fotbollshuliganrulle från 90-talet. Liksom. Jag tycker att det här, att lära sig olika webbresearch-grepp. Hur man tar reda på vem som ligger bakom en sajt. Att försöka gå tillbaka till en källa rent fysiskt. Sådana enkla saker. Om det är så att du själv redan kan det här, så lär alla i din familj och sen så fortsätter du där. Sen så tycker jag att den här frågan när man hamnar i kommentarsfält, har ju pratat lite om näthat och att det är jävligt tråkig stämning i många kommentarsfält. Jag tycker ändå att man ska vara en besserwisser. Det här initiativet för Radiogranskaren startades för och av besserwissrar. Så att vi är på besserwissrarnas sida. Gå in i diskussionen, påpeka det felaktiga. Man måste inte vara kvar där och bara titta på resten. Men man kan i alla fall göra sin del i att liksom, jag har en länk här, ni kanske vill titta på den. Den kanske inte har hela sanningen, men den har mer sanning än vad som finns. Det har mer liksom uppgifter. Och det behövs ju hela tiden när man ska så fylla på uppgifts... grejen. Man ska också uppdatera sitt kunnande, för att alla som sitter här inne och tänker att de kan allt om det här, think again. Det finns jättemycket saker som bara ändrar sig hela tiden. Källor som ändrar karaktär. Om det är så att man ska dela en källa, då tycker jag att man ska läsa på om den källan och inte bara så här, oj, det var någon ställe i var som helst. Alltså så här, lär er mer om källorna.
Och sen så den här var rak, snåla inte med källor och länkar, rätta så fort det blir fel. Den är egentligen oftast tänkt till journalistföreläsningar. Men det tycker jag gäller även privatpersoner. Om det är så att du råkade trycka på den där dela-knappen, det är så pinsamt. Alla känner igen den här känslan av, fan, nu gör jag bort mig. Men dela med er av det den stunden. Skriv om det då. För att så fort man har gjort den där niten så kommer man ju ihåg det. För resten av tiden liksom. Och så blir man väldigt mycket mer kritisk efter det. Och så tycker jag man kan dela med sig av det. Vi tycker ju att det är en hållning och inte någonting annat. Men vi vill ändå lägga till att vi har släppt en källkritikguide med Internetstiftelsen som man kan gå till och läsa mer om. Tack för oss. Tack så hemskt mycket. Har vi några frågor från publiken? Kolla, två stycken där. Jo, men jag tänkte så här, när man hamnar i en diskussion med en person som är faktaresistent så kan man ju komma med hur mycket insikter och fakta som helst, men grejen är ju att de är faktaresistenta, de bryr sig inte. Så hur kommer man förbi det? Liksom? Det hjälper inte hur mycket fakta man än sitter på. Alltså, vi hade tänkt att ha startsliden. Nej, folk är inte faktaresistenta. De vill, alltså så här, de väljer man, bara vad de ska tro på. Ja, ja, man väljer bara vilka fakta man vill tro på. För det så, bekräftar deras världsbild. Så det handlar ju liksom inte egentligen om någon form av... Ja, vi är skeptiska till faktaresistensordet. Men om man ska, vad man ska göra rent praktiskt, det är jättesvårt att säga för det är så himla olika. Vissa går ju inte att diskutera med. Mm. Nej, men då kanske andra som går in i samma kommentarsfält ser det ändå. Vi tycker ändå att man ska lämna liksom ett avtryck om man kan. Ja, för det handlar ju inte om de som redan har bestämt sig oftast. Nej. Är man så djupt inne i det att man säger jag vägrar att ta till mig ett annat perspektiv, då är frågan varför man ens pratar med varandra. Mm. Men det sitter ju andra människor som följer det här, som ser er prata, som är tysta, för det är jävligt jobbigt att vara där. Det är för dem du pratar, alltså de som är på gärdsgården i en fråga, det är kanske de du ska tänka att du riktar dig till då. Mm. Yes. Ja, jag tänkte ställa en liknande fråga, men det här handlar mer om Trump. Okay. För att jag kommer från USA och det som man märkte var precis som ni hade den där sliden med Bo, alltså den där mannen som sa typ, fast jag tycker inte det. Alltså sanningen kan vara det, men jag tror inte på det. Och problemet som jag såg var att vi hade flera politiker, inte bara Trump utan jättemånga andra som hade massor med intervjuer. Och folk skulle säga så här på det finns flera fact-checking sites i USA. Och de skulle liksom gå fram till de där politikerna och bara säga, intervjua dem och säga, fast det stämmer inte. Du sa det här, fast sanningen är det här. Och det var flera som sa, fast jag tror inte det. Nej. Så liksom de skulle bara rakt av säga, förneka att det var sanningen. Mm. Och det här, de här är politikerna som blev valda, alltså som sitter på jättehöga positioner i regeringen. Så det är skitsvårt för att man känner bara så här, okej, okay, nu har vi massor med folk som sitter i maktpositioner som ljuger rakt av. Och de bryr sig inte. Så liksom, jag förstår vad du säger just när det gäller att berätta för andra. Men hur ska man då hantera en sån situation där man har massor med folk i maktpositioner då? Alltså det är ju supertråkigt att det finns så liksom oseriösa personer som har så mycket makt. Så är det ju absolut. Men vi kan ju inte göra någonting annat än att påpeka det och belysa det från mediernas håll. Eller hur? Ja, och inte släppa det. Det är ju jättemycket lättare sagt än gjort, såklart. Men det har ju funnits ett gäng exempel i Sverige där folk har kommit med felaktiga påståenden och reporten har naglat sig fast om och om igen. Till slut så framstår politikerna som ganska dumma då. Eller som papegojor eller helt ignoranta. Och jag tror att vi måste bli bättre på att liksom hålla fast vid faktan och belysa det ännu hårdare och stå fast vid det. Liksom, vissa saker är inte en åsikt, så är det bara.
Och jag vet att det är svårt, särskilt med politiker, men man måste i alla fall försöka, tror jag. Jag har en fråga. Ni har ju haft viralgranskan nu sedan 2014. Har ni sett någon skillnad på hur folk beter sig på nätet och om man har fått en högre insikt om att saker och ting sprids på ett annat sätt? Ja, ja. Alltså vad, det här är vad mäter ni på när ni ser en framgång i det arbete ni gör? Ja, alltså folk har ju blivit medvetna om problemet. Absolut. Så de flesta som läser på lite känner ju till allt det här. Mm. Men jag tycker ju inte att det är en framgång tills man har med sig allihopa. Liksom. Så är det ju. Vi når ju en målgrupp som vill veta. Vad har ni, vilken är liksom största åldern på dem som är ålder. Er? Ja, åldersmässigt vet jag faktiskt inte riktigt. Men, ja, det är ganska mycket besserwissriga män. Det är många som gärna vill sätta igång en egen liten viralgranskning och sen höra av sig också. Fast det uppskattar vi. Det gör vi verkligen. Det är verkligen bra, så ska få fler göra. Ni får bygga så här viralgranskarkittet, liksom starterkit. En fråga i trappan där borta. Den rör sig lite om samma som du var inne på, det hur man gör med folk som väljer att inte tro. Och det är ju otroligt tragiskt, men det är ju många som menar att förintelsen aldrig har hänt. Och det är ju, alltså, vad gör man med sådana människor? Ja, vi får ju bara upprepa samma som vi har. Det spelar ju ingen roll hur liksom knepig lögn, eller som det felaktiga påståendet är, samma princip gäller över brädet. Man får lyfta upp det som är sant. Håll på med det istället för att liksom vilsa ner i de andra sakerna. Ja. Det här är också en hållning. Man får ju alltid försöka belägga sina saker. Så det här med trosfrågor och sådär. Gå tillbaka, kolla grejer, visa upp saker, prata om det mycket, mycket mer. Det kommer ju att vitalisera demokratin om vi mycket, mycket mer börjar prata om så här, vad är det som har hänt, hur var det då, vad vet vi egentligen, kan vi höra från kanske lite vittnen, nej just det, de höll på att dö ut från, ja, men sen är massa det, sånt. Sen är det ju kanske tyvärr lite naivt att tro att man ska vända Nordisk motståndsrörelse liksom i de här sakerna rakt av. De är ganska indoktrinerade, men det finns många som börjar titta på dem och så tar man sig så långt in det bara går, liksom. Lite som vi sa tidigare. Ganska bra, för när man jobbar med liksom just och hur ska vi jobba med kommentarer och sånt, så är det just där man säger, men vi skriver inte egentligen den som den bara för den som är arg eller den som har en fråga, utan vi skriver för alla de som läser. Och det är väl viktigt här också. Och kanske också någonstans vi då som vet det här och oroar oss för, vi får helt enkelt bli bra att dels fakta kolla, men också att dela, tror jag. Jag tror många gånger att vi kanske många gånger, nej men det här, man delar mindre därför man känner man vill inte trötta ut sitt flöde, men vi kanske behöver bli bättre på det helt enkelt. Och så tack så hemskt mycket. Tack så mycket. En applåd. Tack.